That's what it was. Yep. My feet look like a million bucks. I walked in, I'm that guy. It's fuck my ex and all the ones who didn't stay by my side. I put my middle fingers up and point them to the sky. I love my city more than. It's a great day to be alive. Vi är på väg till gymmet nu. Det var länge sedan vi faktiskt filmade någonting på gymmet, ett gymcontent. Det har blivit pass med en legendar som ni absolut känner till, som har varit saknad här på kanalen, har jag läst i kommentarsfältet. Och ni kommer få se vem det är snart, och det kommer bli ett jävligt kul pass idag, känner jag. Riktigt taggad. Ja, men det har varit så här. Det har varit sommar nu, man har varit iväg och lekt. Man har druckit alkohol, man har käkat väldigt god mat, och varit otroligt trevligt. Men nu känner jag ändå att man är tillbaka lite i rutinerna. Vilket är jävligt skönt. Jag vill inte där än där jag vill vara. Men vi är på god väg. Snart så. What is up, guys? Jävlar, han kliver med tre streck på sig. Ja, det är det streck. Ja, jävlar. Vi får en liten wheelie här av mig. Hoppas att någon såg det och tyckte det var coolt. Man märker att Theo har varit i den här bilen, det ligger en golfhäng här. Det ligger ett par kallingar helt fritt här. Ja, du ska ha dem sen eller? Ja, det är mina. Låt dem vara det. Det är en ny bröstmaskin på gymmet här. Som är ruggigt bra. Jag har kört den en gång. Den ska vi köra då. För idag är det bröst och kagge, tänker vi. Eller? Jag kommer köra lite triceps också. Men det låter som en plan. Ja. Ja, men det är... Vi har en deal. Fan, det är som good old time. Ja, det är good old time. Det luktar lite pad thai. Vi kör bandet som vanligt. Vi bränner 100 kals här. Jag brukar göra det på typ mellan 8 och 10 minuter. 18 i lutning om maskinen kan det. Och så kör vi typ 4 eller 4,5 speed. Blir lite lökiga, varma i kroppen. Slipper alla skador och du och vet allt. Och blodet i rörelse, va? Exakt, blodet i rörelse. Så vi kan ju ses när vi klarar här helt enkelt. Det är inte så kul att kolla när vi går på ett band. Eller? Är det? Den här maskinen jag snackade om förut, som vi jättegärna vill köra, den upptager just nu. Och jag känner att den vill vi börja med. Ja, precis. Vad hade han? 3 set kvar. Han sa att han hade 3 set. Var inne på sitt första nu. Vi står och chillar, kollar över här. Så, vi tänker att vi värmer upp lite axlar. Okej, nu är den ledig. Du tror ju säkert att du inte har kört den här. Det har du gjort, eller hur? Ja. Ja, jag körde den en gång. Den här är djurig. Det är Thor som har gjort den här. Från, du vet du? Eller vad snackar du om? Alltså det är det jag tänkte på. Där, kolla, Thor. Ja, det är han. Det är han, den jättestora killen. Jag tror inte det är han. Frågan om vi smäller på typ en 20 direkt. Alltså. Ja, här pallar man ändå mycket. Värt att tillägga är att jag söker 393 kalorier då. Så jag har inte mycket kalts i min kropp right now. Nu är klockan 5:02. Jag käkade vid 10 morse. Uff, 4 timmar sen. Du har ju tuben med dig, så det är bra. Alltså ni ska få se den sjuka som matlådan sen. Eller vad som man kallar för alltså, matlåda. Det är, jag har inte ord för ens. Det är så konstigt. Men det får ni se sen. Den är så skön alltså. Jag gillar att så här ändra liksom, vart man håller händerna lite så här undersättet ibland. Ibland är det skönt att hålla längst ut, ibland tycker jag det är skönt att hålla här också. Och ibland kan jag till och med hålla så här. Aha, okej. Okay. Så blir det lite mer kompakt så där, du vet. Ja, den här. Alla de här maskinerna i den här arean är så fruktansvärt bra. Och jag ser inte supermånga köra här. Alltså det vi har här, det är hoistmaskinerna. Mycket, alltså, jag tror typ... Alla här maskiner är hoist förutom den här, tror jag. Alltså hoist är... Nej, det är inte. Alltså hoistmaskiner är fan riktigt grymma. Magmaskiner till exempel och sen bröstpressen. Liksom, ja, nej. Liksom. Jag säger det. Men alltså hoist är riktigt bra grejer. Har du provat Techno? Technogym. Det är något sådär nytt märke som är jävligt... De gör jävligt bra grejer. Ja. Ja, men jag har provat Techno. So what's the point of living, always drinking to function? I told you I'm addicted to this shit and I love it. Let's do it all again, I'm taking risks on a substance. I'm losing... Ja, jag har
en fråga till allmänheten här. När de byggde den här maskinen, var tanken då att man... Jag antar att man ska ställa vattenflaskan här. Men det finns ju två här. Går man runt med två vattenflaskor på gymmet och ställer ena här och den andra här. Sätter vi scenariot så här. Ja. Om du och jag kör den här. Ja. Då är det två här. Två duddes, varsin flarra. Ja, men jag tror inte man utgår från att man kör två stycken på en maskin. Det kanske är left or right. Exakt. Det kanske är vänster hand, höger hand. 40 plus 30. Plus 30. Ja, exakt. Så. Du vet. Back in my time. Ja, alltså exakt. De goda, good old times. Då var det här man började med. Det var fyra skopor, euphoria, 22.30 liksom, en måndag. Ja. Så stod man här och skrek. Det är typ så här andra ring och sova fyra timmar och sen börja 08. Ja. Kör man så i en månad liksom, minst. Nej. I tre år, hela gymnasiet. Let's do it all again, I'm taking risks on a substance. I'm losing all my friends, yeah I don't think that they want me. So what's the point of living, always drinking to function. I told you I'm addicted to that shit and I love it. Let's do it all again, I'm taking risks on a substance. I'm losing all my friends, yeah I don't think that they want me. And that's okay. So what's the move tonight? I'm always smoking, then I'm drinking just to feel alright. And when I wake up in the morning, I forget the time. I'll take a sip and reminisce about my fucking life. That's so wild. Vi klarar här. Tänker jag att vi plockar bort dem här. Sen drar vi vidare till... Vi vill typ köra något flat nu. Alltså, ska vi bara mixa? Ja, vi kör bara. Lite wild and crazy. Vi kör flies. Vi kör flies. Typ ovanifrån och underifrån. Samtidigt. Ja. Vi kör på det. En blandning mellan flies och typ så här flat. Som jag gillar. Vad har du här? Granar, rak. Och sen så sätter du den här i mitten. Den här. Sitter jag lite som en clown i året? Ja, jo. Jag ska klippa mig imorgon. Ska du? Du ska inte spara upp mer då? Nej, men det är lite slitet liksom. Bara underhåll. Jag hör dig. Alltså grejen är att det finns ju en maskin för det där borta som är exakt jag vet, där. Men jag tycker det här blir skönare för den här drar ju utåt mer. Eller? Får du mer så spänning jo, typ? Jo, jag fattar. Får mer stretch på. Ja, stretch. Ja. För du gillar maskinen där borta ju. Ja, den gillar jag som fan. Alltså vad fan är du gör med din mun? Kollar du bara så här? Nej, men jag biter ner. Kolla, alla har ju sitt ena gymface liksom. Jag vet ju att när jag kör liksom, man blir så här, man får lite så här, nästan ser ut som att jag får en stroke liksom. Men liksom, du har ju också ditt ena gymface. Ja, ja. Men jag sa det, Kåre där borta, han ser ut som en gråtande britt. En britt som grinar. Den här. Ja, exakt, den där är bra. Den här är bra. Ja, men nu kommer man inte kunna köra. Nej, men jag får ju tydligen... Nu är så jävla lätt också. Ja. Gör vad fan du vill. Svara det, Måns. Ja. I feel like a million bucks. I walked in, I'm that guy. It's fuck my ex and all the ones who didn't stay by my side. I put my middle fingers up and point them. Kåre frågade precis om jag var sponsrad av Hoist. Kan man nästan tro, för nu står vi här igen. Det här var faktiskt den första Hoist-maskinen vi kört. Stämmer. Men nu är det chest press. Den här har vi kört lite videos tidigare. Ni kan känna igen den. Men till er som inte gör det, skillnaden på de här och en vanlig bröstpress. Större skillnaden är väl att det rör på sig när man kör. Så det blir den här. Jag tycker det här är så jävla nice. Ja, det är riktigt. Alltså när det nice går så där. Man får typ så en annan uppås presskänsla liksom. Och det jag gillar här också. Handtagen är ganska rejäla, alltså ganska tjocka. Jag gillar det. Gummi, nice. Och att det finns mycket olika ställen på den att liksom, vill du köra här? Vill du köra där? Vill du köra här? Eller vill du köra här? Så typ jag så här, när jag typ slutar få kontakt av att hålla här, sänder jag typ hit eller hit. Och så hittar man ny kontakt här.
Skitgrym. Jag tycker den här maskinen är riktigt, riktigt bra. I heard she used to get around and that shit got me thinking twice. She don't post in my bed all, so I know he don't hit it right now. She ain't singing high notes. My feel. Det är samma gång. Med Adam. Ja, det var den gången. Den här killen prankade mig förut. Det var exakt när vi körde den här maskinen. Med Adam, allting. Så står killen bakom och så bara trycker ner vikten liksom. Och jag bara, shit, jag är fan kungen. Jag tror jag gjorde det typ andra sättet. Det var då du märkte att jag stod där. Och bara, shit, jag är fan king. Jag är fan king alltså. Jag var såhär, hur mycket vikt som helst på också. Jag bara, ej, jag höjer det. I got that shit on, I got my cowboy hat on, I got my car pants on. She wants some filet mignon, 300 on Asia Tom. I don't do that for no one, but you shot it. Now I don't play with my funds for nobody but me. Yes, så då har vi kört 4. Vad är nästa övning då? Alltså vad har vi kört? Jag tycker typ flies underifrån. Ja, men sen det är... Typ den, 3 sets. Sen är det klart. Det räcker, då har vi 4 övningar. Du känner typ i repet att den inte drar... Men det är som vissa här borta, de är typ lite smörjda typ. Den är bara lite bufflig i repet. Nej, det här, du känner ju. Den här höger är bra. Men testa här. Kör båda, så kommer du känna att vänster är klart. Vänster är, oj jävlar. Du känner va? Ja. Nordic Värmdö, marknad. Om ni ser det här. Den här behöver smörjas. Den här. Ingen bra. Den här. Den här är jättebra. Den är bra, men den här. No. It's a big no. Det är sista bröstövningen vi kör. Vi kör 3 sets här. Det känns bra, det känns lagom. Livet är bra. Men livet är ändå bra, vill jag säga. Life is fucking crazy, man. Life is just insane. My life is a movie. Last night was a fucking movie. Det där är största meme någonsin. När man är ute och man bara, oh my god. Igår var en dröm. Igår var en film. Sämsta kvällen. Ser man en story liksom. Ja, han stod bakom DJ-båset med Red Bull vodka liksom. I put my middle fingers up and point them to the sky. I love my city more than life. I'm a cowboy. I'm a cowboy till I die. I'm a cowboy till I die. Okej. Åh jävlar. Vad fan är det jag ser? Ja, det här är ändå imponerande. Jävlar, där körde han om det igen. Han går på gym. Det är en sak som är säkert. Stå på händertävling sen. Ja jävlar, det är så. Sal B. He's on SARMS. That guy can't be natty. He's on. Oh, alltså där är ändå, alltså typ vanligaste fråga jag får. Hur får man en stabil kagge liksom? Abs, rutorna, hur får man dem? En grej jag kommer fram till. Typ 80-90% av alla boys som tränar på gym kör inte ens mage. Grejen är, du ska ju köra kagge liksom. Alltså om du verkligen vill få bra abs liksom. Vad är det typ? 3 gånger i veckan. Ja, minst. Alltså det är så här, du vill ändå köra liksom alla delar också. Det är så himla mycket med magen. Du vill få bulk, du vill få liksom bål, obliksen, allting liksom. Sen är det också så här, mycket genetik. Jag vet folk som inte tränar mage, aldrig gjort det. Och de har abs. Och det är allt beror på kroppsfett, självklart. Men samtidigt, det är som vilken muskel som helst. Alltså så här, vill du få biceps, då tränar du biceps. Du måste köra mycket. Vill du ha en schysst kagge, liksom, då tränar du mage. Många tror ju liksom att men mage bör man inte köra. För det får man under alla andra övningar. Ja, det är klart att du tränar magen under många andra övningar och kroppsdel också. Men det är inte liksom att det kanske är 10% mage. På vissa övningar, men här om du kör bara mage, det tror mig det blir en helt annan grej alltså. Du måste prioritera det. Alltså det är som vilken muskelgrupp som helst också. Du tränar ju mage egentligen hela tiden. Ja. Men du måste verkligen kunna köra rejält också vissa dagar.
Det är det som är superviktigt. Jag ska vara ärlig dock, alltså, det räcker med 10 minuter, en kvart, typ en pizza. Alltså tänk dig att lägga en pizza om dagen, alltså 10 en kvart, inte ens om dagen, 3 gånger i veckan. Det räcker för att du ska få en stabil jävla tvättbräda, jag lovar. Kör legit grundövningar då. Alltså ja. Så här grund crunches och benlyft och kör mycket liksom. Såklart så beror det till störst del på kroppsfettet. Alltså är du, bulkar du rejält och kör mage, ja det är klart du kanske har lite rutor som syns. Men alltså det är klart de ser bättre ut och syns om du har lägre kroppsfett. Självklart. Så de två går i hand i hand. Hur som helst, vi drar på lite musik här nu och så kommer jag Kåre köra en runda med typ 3-4 olika magövningar. Och så kör vi dem typ 3 sets. Alltså, så 4 olika övningar gånger 3. Så får ni bara se vad det är vi kör. Sen är vi klara. Let's go! Hey, I got the twin glass that I'm pulling out. One for the best room over here. Now you know that I'm blown up. She gonna tell me it's all of the truth that hurts, but I can't care now. And I'm keeping my sanity, doing the things in the way that I am now. Worry about me, don't worry about me, don't worry about me, little bitch. The things I do and I don't put it. Late night 3 on test. With the bad fortunes, try to go and blow it back out. Pull me in the sand. Klara, okej, för att få det helt komplett så hade jag velat ställa mig på bandet när jag brände 100 kalorier. Men ska jag, som sagt, jag käkar 393 kalorier idag. Jag ska hoppa in i ett möte om 20 minuter. Ja, det är lite timeframe också, så det är inte så här. Precis, men det vi hinner med, det är en stå på händer-tävling. 3, 2, 1, kör! Bra pass. Nej, nu är du back. Nej. Är det så? Ja, för backen drar upp den här flärpan. Jävlar, det var så. Det här är bil. Det här är din motor. Det är inga massa datorer och grejer. Nej, det här är, det är, det här är en bil på riktigt. Alltså kolla här. Det ska vara så här. Det enda bak såg inte så glad ut. All right, hörni, nu blir det dags för lite mat här efter gymmet, det är viktigt. Här är då min matlåda. För att jag hade inga matlådor hemma. Och då har jag stått och stekt upp färs. Vad ska jag göra? Problemet är att alla matlådor är ju här. Alltså här är allting. Man kommer ut med matlåda och så lämnar man den här. Så kommer man hem tom hem. Den här. Sked. Här jobbar vi 400 gram nötfärs, 5% i fetthalt. Och så kör vi typ 100, jag tror 100 gram ris. Det är det. Vad tycker du om det här, Cornelis? Alltså det funkar ju. Kolla. Alltså det är en bra lösning. Ja, alltså jag la upp det på Snap och folk bara, du är ju konstig som. Så du där sa att du sa att det var weak. Nej men du skulle, alltså, nej men jag säger bara, jag hade klämt hela kvargburken. Vi kör lite T-Rex krydda till det här. Nice att din banan bara blir klämd. Alltså lukta, ja, det här luktar så fucking, alltså det där är så jävla gott alltså. Det är nice, eller hur? Det är riktigt nice. Bam, let's go! Ska vi lite T-Rex här på. För att få lite smak här, för det är väldigt smaklöst just nu. Så här kan en lunch se ut. Men ibland så blir det ju 2 triple cheese om det vart det går på donken. Så det är inte alltid kött, ris och lite tomato sauce. Det vi då har här. Jo, men jag tror jag sa det. Men det är tomatsås, det är 5% i nötfärs och basmatiris. Så det här är en måltid på typ 700 kal, tror jag kom fram till. Det är väl ändå så här, målet just nu är väl typ att maintaina, varken bulk eller deff. Alltså här, vissa dagar blir det lite bulkigt, vissa dagar blir det lite deffigt. Och vissa dagar blir det bara maintain helt enkelt. Så det är, målet är väl att bara gena lite. Test. Who made this meal? This is... Amazing! Samuel, you're killing it, dog! Nej, men så här. Där är bra. Gör så! Och jag ska säga, 744 kals är det här. Jag får i mig 90 gram protein, 47 gram kolhydrater, 21 gram fett. Vi är på 162 gram protein idag. 20 gram. Ja.
och 1191 kals när jag tar upp den här. Jag skulle vilja kolla upp om mitt så här. Hur mycket kalorier kan jag äta på en dag? Typ utan att träna. Alltså så här, vart är mitt maintain? Så om jag bara en vanlig dag. Jag gör det, jag tränar inte, inga kalorier, ingenting. Hur mycket kalorier kan jag äta utan att gå ner i vikt eller gå upp i vikt, fattar du? Jag tror... Men alltså att du sitter hemma på datorn liksom? Ja. Inte ut och gör någonting? Nej, typ. Typ. Alltså, kanske liksom 2000 steg på en dag typ. Alltså, ja. Fattar du? Ja. Då gör man inte super mycket. Alltså, du bränner ju av typ så här, kanske. Men alla är olika då. Jag tror, ja, typ, jag tror typ mitt där kanske... 2-8? Ja. Eller jag vet inte, 3K kanske? Jag har ingen aning. Jag tänkte typ 2-3, 2-5 kanske. Ja, jag vet inte. Who knows? Det hade varit kul att kolla upp det. För alla är ju olika där. Arlen, du kollar väl upp det? Jag gjorde en sån här in-body-mätning på gymmet. Det finns flera olika. Den jag kör är typ den dyraste och bästa. Man kan aldrig säga att det är 100% accurate. Men jag tror man kan göra en sån här DEXA-scan. Och då scannar man hela kroppen. Då lägger man sig liksom i ett solarium slut som. Jag tror det är typ så nära man kan komma. In-body går ju typ till vikt. Och sen håller du två handtag. Så... Det är väl så där korrekt. Men, vad kom du fram till då? Jag kom fram till att mitt, jag kommer inte ihåg vad det heter, men det är någon så här basal, inte BMI utan det var något annat. Men min kropp, om jag bara ligger och pillar mig i naven, alltså en hel dag, inte gör någonting, så bränner jag ungefär, tror det var 1700 kalorier, ish. Och då ligger jag bara och pillar mig i naven egentligen. Ja, din, ja, min är nog högre än din, men... Då är säkert 2-3, ganska rimligt. Ja, 2-2 kanske. 2K kanske, ja. Så med lite cardio, gym och kanske någon promenad, alltså då är ju... Jag tror typ mitt maintain då är ju typ 3 lax. Kals. Jag tror typ det. Adrian. Ja, men stäng av kameran. Nu tror jag att jag är lat och ligger här och softar och det är väl ungefär så det faktiskt ser ut också. Men nej, det är skitstökigt på det här kontoret. Det tror jag att ni inte har missat. Så Theo, vad ska vi göra för någonting? Vi ska städa allt det här. Bygga ett loft här uppe. Där vi ska förvara saker som inte vi behöver ha just nu på ett bra tag. För er som inte vet så gick jag ju faktiskt på bygg gymnasiet en dag. Så att jag tror vi löser det här. Nej, men vad fan, vi har alldeles för mycket grejer och vi inser att just nu så bara kastar vi runt alltihopa. Bara lägger upp annan plats, höger och vänster, och det syns hela tiden. Så jag tror det bästa är att bygga ett loft eller en vind, kan man väl kalla det. Och det är väl det vi ska försöka ge oss på. Jag har ju aldrig gjort sånt innan. Du är dock ganska uppfinningsrik. Jag har byggt mycket saker. Ja, från byggt, biltematiderna. Den här just väggen. Den byggde jag. Den är ju tjusig. Det ser ut som en liten, alltså typ reklamväggar för TV-tjejerna. Vilket det kanske är. Vi smäkar upp. Balletsko där, bygger linjer där med en regel, jag tror de är 170x45, ganska kraftig regel. Bygger upp med regeln här bak, som är stötta liksom. Sen en till regel som går hela vägen. Sen så har vi här borta, ja, det är sån här hyllplan som är här då. Det var hela vägen. Ja, från typ entrén hela vägen. Så en massa sådana skivor kvar här då. Jag ska se, 1, 2, 3, 4, sen ska de bort. Vi har 8 skivor som vi gör som ett golv där uppe. Sen under själva regeln så kommer man gå ner lite, för golvet kommer ligga uppe på. Där sätter vi som en typ antingen logglist eller typ någon slags ljus lysrör. Som gör att man kan typ, vi ser att man har lite släkt här nere, man vill gå in och hämta något verktyg eller någonting i hyllorna. Då tänder man en lampa bara. Så det är inte svårare än så. Byggmax. Det vart reglar. Det kommer bli king. Det är bra. Men det kan bli bra. Det kan bli bra.
från semestern. Vi var i Alicante i typ 4 dygn och fick vila lite helt enkelt. Jag och Theo lämnade det här lite halvfärdigt. Vi kanske var 70% färdiga. Ja, typ. Nu har jag legat uppe och bara tagit det lugnt. Och du har ju pillat på lite el här. Ja, jag har inte filmat någonting typ. Men jag har dragit, gjort klart alla hyllplan. Precis. Pang boom. Nice. Såg det ut där. Saknas en liten bit där under. Men sen har jag dragit en list här och lagt i en LED-list. Det vill jag se nu. Vad hade vi kontroll? Kontrollning där uppe. Så trycker på on och riktar upp dit. Uff! Alltså nu är det ju ljust här inne så man får ju inte riktigt den där. Man kan dra ner efter stoppet här, men... Man kan man. Ja, så det testar nu. Ja, så nu är det egentligen bara att... Upp med skit. Upp med shit. Ja, okej, det är dags att belasta det. Nej, antingen bara köpa en 3 meter eller köpa en 6 meter och klippa bort 2,8 liksom av den. Det ser ut som att den liksom ska vara där i, fattar du? Ja. Det är jävligt snyggt. Sådär. So what's the mood tonight? I'm always smoking and I'm drinking just to feel alright. And when I wake up in the morning, I forget the time. I'll take a sip and reminisce about my fucking life. That's so wild, I've said so much that I can't take back. Yeah, my life sucks, always feel so sad. Nowhere to go, probably end up dead. Forever live with these words I said. I've said so much that I can't take back. Yeah, my life sucks. So it feels so sad. No way to go. Probably in the dead. Forever live with. So what's the point of living, always drinking to function? I told you I'm addicted to this shit and I love it. Let's do it all again, I'm taking risks on a substance. I'm losing all my friends, yeah, I don't think that they want me. So what's the point of living, always drinking to function? I told you I'm addicted to this shit and I love it. Let's do it all again, I'm taking risks on a substance. I'm losing all my friends, yeah, I don't think that they want me. Öppna upp mötet. Har du lite saker att gå igenom? Ja. Ska jag gå igenom då QT-rapporten här? Ja, just det. Då. Ja, ja. Kika siffrorna. Tänker att vi kan börja med dig då, Adrian. E-flow. Ser ju där en nedåtliggande gång där. Jag tänker, vad har hänt under det här året? Ja, men det är preskriberat. Det då. Vi kan inte gå in för mycket på det. Ja, det vet jag inte om det är preskriberat eller inte, Adrian. Det är ju så att vi ligger i minus i bolaget. Ja, vi måste ju komma uppåt. Men vad fan, det har varit sommar. Folk har krökat ut pengarna. Mm. De har prioriterat annat. Mm. Resa och liknande, ja. Du vet. Måste ta igen de här corona-åren som är borta. Ja. Så helt enkelt, folk har lagt pengar på annat skit. Och då är min fråga till dig, Adrian. Vad kan du göra för att de ska lägga pengar på annat då? Rea. Folk älskar rea. Mm. Vet du, något har jag lärt mig. Folk köper inte om det inte är rea. In och hoppa. Spendera lite. Plugget. Ni som börjar i gymnasiet och högskolan och fan vet jag om man pluggar nu för tiden. Idag har en riktigt jävla rolig dag. Så idag har vi en sån jävla nice leverans som kommer. Jag väntar på det här nu i, ja, vad kan det vara, 2,5 månader typ. Tjena! Tjena! Fan! Ja, det var bra. Ja. Nu är dagen här då? Ja, äntligen så kommer det. Ja. Hoppas att du är nöjd också. Ja, ja, för fan. Vart har du åkt ifrån? Stenungsund. Det är lite ovanför Göteborg. Ja, jag vet vart det är. Har du åkt i Dalen? Ja, jajamän. Åh, jäklar! Åh, jäklar! Och nu är vi här. Nu är här. Det är alltså, vadå, det är typ 6 timmar. 5 timmar kanske? Ja, 5 timmar. Jag tror jag börjar rulla vid 5:30 i morse. Ja. Med släp också. Ja, det är lite segt, men det är inte så mycket folk på vägarna. Så nej, det är skönt. Ja. Här har vi det, ja. Gott folk. Vi ska vi öppna upp eller? Ja, men det tycker jag. Absolut. Jag har bara sett lite så här, ja. Teasebilder. Ja, jag har bara gjort det för att ja. Jävla. Ja. Det är bara... oh, oh, oh. Jävlar vad nice. Ja. Jäklar. Ja, det är så jävla snabbt.
Åh jävla bickan. Jävla va. Det här är väl klassat som en tävlingsbänk. Ja, precis. Alla mått och allting är ju precis som en tävlingsbänk. Exakt. Så att sen så är det bara en tävlingsbänk med lite extra logotyp och lite extra allt om man säger det. Det är så jävla nice. Från början var det såhär, men jag vill ha en bänkpress här och lite hantlar. Jag köper bara något bägge på Blocket sen. Men sen nej. Ska jag ha något så vill jag ha något jävligt schysst. Monterat helt enkelt. Fan vad grymt det här kommer bli. Jag hoppas det. Det tror jag säkert. Det kommer vara mycket PBs som tas här, det kan jag garantera. Jag vet en kille som bor på Värmland, heter Leo. Han är 04 tror jag. Han är ju typ, jag tror han är ju starkast på bänkpress i alltså, Sverige om inte Norden. Alltså. Det är, han är så här, jag sa till honom att jag har beställt en bänkpress. Han bara, du, jag ska ta PB där. Vad är han ska gå för? Typ såhär var det typ 280 bänkpress i år tror jag. Yeah. Ja, något sånt där. Stort tack verkligen. Och till alla som kollar här nu, vad gör ni? Vilka är ni? Jag håller på mycket med alltså, gymutrustning där specialtillverkning är vår främsta grej. Att vi kommer någon till oss och säger vi vill ha en maskin på det här sättet med de här funktionerna så kan vi bygga det efter era önskemål. Och som ni ser här på Sampes grejer så är det liksom mycket extra grejer, lite detaljer, lite V2. Mycket sånt kan vi lägga till för de som vill ha den typen av utrustning. Det här är ju snyggt. Ja. Men typ här ser vi ett praktexempel på det. Det är en bicka här. Det är självklart. Och sen V2. Det är riktigt snyggt. Jag tycker det med det svarta och vita och röda, jag tycker det är väldigt fint. Så om det är någon som tittar på det här och vill ha en sån här bänkpress så vet ni vilken ni ska höra av er till. Eller om du kanske har ett gym och vill ha något fett och de flesta som köper av er är liksom strong. Ja, det är även liksom cirkellyft, klubbar. Även alltså, vi håller på mycket med maskiner, liksom vi gör pendulum squats, alltså chest squats row, all den typen av maskiner. Så det är egentligen vanliga gym till mer hardcore gym, strongman gym, bägge delar. Så det är bara av er så kan vi hitta på någonting. Ja. Fan vad grymt, jag länkar till dem i beskrivningen, annars är det väl Steelstrong gymequipment.com. Och på Instagram heter vi Steelstrong_gymequipment. Där kan ni få se lite på deras Instagram och säkert på hemsidan också. Massa andra grejer de har gjort om ni vill se andra grejer. Det här är ju bara en liten del av alltihopa helt enkelt. Och nu är det så här, tanken är att allt det här som ni ser här ska bort. Fria bort alltihopa, gymmattor ska beställas så man kan droppa lite vikter och sådär. Och det ser väldigt mycket snyggare ut. En stor spegel ska upp på hela väggen. Hantlar ska köpas in. Skivstång ska köpas in. Viktställ ska köpas in. Och upp med lite snygga tavlor på typ Arnold och andra sköna gymprofiler. Och schysst jävla lighting. Det ska vara ett gym här alltså egentligen. Så det kommer bli riktigt snyggt. Så ni får hänga med på det när vi gör lite makeover här. Och jag tror, för nu ser du liksom, nu står det bara här. Här ska vi inte stå bänkpressa framför 740. My people, några dagar senare, ganska långt senare, nu tänkte jag visa er hur det ser ut här nere. Nu kanske ni tror att det är klart, det är absolut inte. Men vi vänder oss om och kollar. Så här blev det här, jävligt snyggt. Och som sagt, det är inte klart och det är Theodor och Adrian som ska ha en fet shoutout som har lagt mycket tid och energi på att fixa den här hörnan. Och vad ska man säga, loftet där uppe. Men det här blir riktigt snyggt. Nu är det så att jag tror Adrian la en beställning på en riktigt fet soffa som kommer hit. Det här är en gammal bäddsoffa som jag hade i friggeboxen. Minns jag den där glasboxen jag hade på tomten? Jag tror jag köpte den här. Jag för mig det. Så det är en bäddsoffa som är riktigt... Alltså det här är riktigt onajs. Den är... Ja, den är inte bekväm att sitta i. Det är den inte. Den är ful som fan, den ska bort. Om någon vill köpa den här för, eller hämta gratis, då är det bara hör av er. Bordet ska bytas ut.
Du snackar om några bildäck och det där. Jag tycker det borde passa bra nu. Ja, du tycker det? Ja, okay. Tycker radion också. All right, ja, men då kör vi det här bordet. Det här blir riktigt snyggt med cigarrlådan och trycker igång den också så man ser temperaturen här inne och luftfuktighet och grejer. Riktigt snyggt. Kylen är igång här då. Så här tänker jag att vi fyller på med lite fors. Jäkligt trevligt. Nätet här är inte klart än. Nej, rör inte så hårt. Nej. Men det här kommer bli ruggigt bra när det här är klart också. Det blir riktigt fint. Det blir jäkligt nice. Här ska också vara lite fin lir och kanske någon lampa. Vi har en lampa som ligger... Ja, jag la den här bak nu. Exakt, den ska in här och sen typ genom de här rören. Okej, okay. Det är sådana... Det är det faktiskt grejer. Exakt. Men jag tror den här hörnan kan bli riktigt nice, för det finns inget riktigt ställe här nere i garaget just nu där man kan typ sitta och chilla. Så om man typ pillar på en bil och bara jag måste sitta och chilla någonstans, eller att ja, men man bara vill sitta här och ha det nice, så ska det kunna finnas en liten area för det. Så det kommer komma en brun skinnsoffa här som kommer vara riktigt snyggt, eller typ lädersoffan och sånt där. Det kommer bli riktigt jäkla nice. Först tänkte vi fåtölj med trubby med nice med en soffa. Bra jobb, inte klart än. Det kommer komma en uppföljare när det är klart, då får ni se. Loftet-delen, svin-nice. Nu fick vi bort med massa prylar. Och jag bara säger det, jag ber om ursäkt för att jag liksom inte varit med och hjälpt till. Men, alltså så här, jag gör YouTube och allt vad det är. Men det är mycket andra grejer om dagarna. Så jag menar, det är fors, det är fulfill, det är möten och det är grejer och bolagsgrejer. Alltså det är saker och ting, ibland tar tid om man är iväg. Och ibland har Theodor och Adrian lite mer tid än vad jag har och kanske gör såna här grejer. Och de är lite mer kunniga till det. Så därför fick de göra det. Så det är jag väldigt tacksam över. Men bara så att ni vet varför jag inte kanske har varit med på just det här. Men här är fortfarande lite stakigt. Men det ska ordnas upp. Planen är typ att vi ska förstärka med två reglar. Typ här. Där och där, då blir det som en liten vägg här då, som täcker lite. Ja, men det kommer bli jävligt snyggt faktiskt. För att det är lite så här, ja, det kan bråka. Det är lugnt, det är lugnt. Just det är värt att nämna också att den här mattan ska verkligen bytas ut. Det är inte snyggt. Jag kan tänka mig att många undrar om gymdelen. Vad är det som har hänt? Varför är det inte klart? Jag kan börja med här. Här kommer det då vara en fotostudio. Du är en väldigt liksom temporär. Och här, vi har ju liksom flera dukar för flera färger. Så här tar man liksom bilder för thumbnails framförallt. Och ja, andra liksom typer av produktbilder för kepsar, kläder och allt vad det kan vara. Det är nice att ha en fotostudio, lampor och så vidare. Så den ska alltid vara här och alltid vara redo och klar. Nu ser den ut som den gör, men den är fullt fungerande. Man drar bara ner den här, ska man sätta lite andra rullar om man vill andra färger. Så det är riktigt schysst. Bänkpressen har vi här. Otroligt bra bänkpress som inte ens är invigen än. Och nu var det väldigt länge sedan jag faktiskt fick den här bänkpressen levererad tillsammans med hantelstället. Och varför inte har hänt någonting, varför inte en uppdatering kring det här, är för att jag har ingen skivstång, jag har inga vikter, jag har inga viktställ, jag har inga gymmattor, jag har inga hantlar. Och jag har kollat runt svinmycket, för så här, ska jag köpa allt det här nytt så kommer det kosta typ strax över 200 000. Om inte mer. Alltså, och det är väldigt, väldigt mycket pengar för att lägga på... Alltså bara det här kostar ju pengar också. Men jag menar, alltså det är inte så att jag kommer träna här varje dag. Det här är mer som en liksom fet grej. Att man kan träna här någon gång ibland. Och det, alltså, det ser jävligt ballt ut och jag alltid vill ha liksom... Ja, men en egen liksom tävlingsbänk och ett hantelsätt och sådär. Men de pengarna, jag vet inte. Så det här är väl en öppen fråga till er som kollar. Om det är någon som har vikter... Gärna Eleiko eller något annat schysst märke som är, ja men ändå, det kan vara använt men inte, liksom inte så här superslitet. Som vill sälja, hör jättegärna av er till mig, men jag är inte redo att betala några fantasisummor, det är väl det. Men här kommer i alla fall gymmet vara. Hantelstället kommer nog vara där det är. Bänkpressen kommer vara kanske här någonstans. Och sen kanske man kör med lite viktställ här då. Alltså för plattorna helt enkelt. Jag kommer smacka upp en stor fet spegel här på väggen i tanken. Och sen kommer det hänga massa tavlor typ här på typ bodybuilders. Det är väl det, däcken ska bort också. Och ja, så ser det ut här. Det är mycket mindre stakigt nu än fast det fortfarande är stakigt. Så vi är på god väg och så här, man har väl en dröm om att det en vacker dag ska vara jävligt rent när man kliver in här. Och det kommer det bli. Men just nu så, det är så här, vi stressar ingenting i onödan. Vi vill hellre göra det långsamt men bra. Men jag är jävligt taggad på den dagen det faktiskt är klart. Det
Det kan bli faktiskt riktigt jävla nice här. Gott folk, ett litet announcement bara här nu. Vi håller på att avrunda här, jag vet. Men jag måste bara säga en grej till. Och det är att min hemsida vetofitness.se startade en hemsida för kanske, vad blev det, tror jag, 4 år sedan. Så det är då en hemsida där jag säljer e-böcker. Där det är egentligen min träningssplit, eller mitt träningsprogram. Hur jag tränar, helt enkelt. Och där har jag olika böcker. En som heter Bygga muskler. En som är en träningsbok för nybörjare. En bulkbok och en dietbok. Och så här ligger det till. Lite sad, men det som kommer hända är att jag kommer lägga ner den här hemsidan. Och man kommer faktiskt aldrig kunna köpa de här böckerna igen. Så vill du få tag på en e-bok här nu, så finns den, eller går att köpa, på vetofitness.se för 50% rabatt. Så det är 150 spänn för en bok, vilket är väldigt, väldigt bra pris. Köper du den en gång så har du den för alltid. Jag tror du kan till och med köpa, eller du kan köpa, 2 böckerna och få ännu bättre pris. Vill ni ha min träningssplit, mitt träningsprogram, så är det vetofitness.se, och jag tror det blir 3 eller 4 september nu. Då kommer sidan att läggas ner och det kommer inte gå att köpa den någon gång framöver. Så med det sagt, mina damer och herrar, här sitter man på 7-färsen. Och det finns ju en video faktiskt på när vi fixar till den här 740 som inte har kommit upp än. Den började vi filma i april. Nej, det var... Jo, april. Finns en video redo, den var redo flera månader. Nej, men grejen varför den inte är klar, det är för att vi har gjort massa saker. Ja, bilen är inte klar, det är helt ja, du kan visa sig där. Nej, visa fan inte. Hörrni, jag hoppas ni uppskattar sån här typ av content också. Det är lite laggrejer från kontoret, det är lite gym. Man kan inte resa jorden runt i varje video. Det är en fast jävligt kul att göra också. Så ibland får man göra lite vardagliga grejer också. Jag hoppas ni uppskattar det. Så tack för att ni har kollat. Vi hörs och ses. Hejdå.